Men du hade inte nätdejtat så mycket förut? Nej. Eller? Nej. Ja, jag är ju lite av en, skulle inte säga veteran. Men jag vet inte om det är så bra att säga det i sådana här sammanhang. Det var det några år sedan. Ska vi sätta oss? Ja, det gör jag.